God morgon allihopa. Ska vi inte ta och försöka göra färdigt idag? Slå färdigt. Som jag sa i förra videon så gick ju den här träaxeln av. Jag provade göra en ny utav en granregel. Men den gick sönder i princip direkt. Så idag så ska vi göra i ordning en ny. Vi har ekreglar ifrån Svärfar som vi ska sätta på. Vi ska slå färdigt det sista på åken plus yttervarvet. Och om allting håller och tid finns så ska jag även slå hästarnas lilla hage som är här borta. Nu går de på den stora delen. Men jag vill klippa ner allt storvuxet som de inte äter och få undan det. Så det är dagens arbete plus att jag ska kolla på strängläggaren. Så och hoppas att den fungerar. Gör den inte det så får jag nog se mig efter en annan på nätet. Men vi börjar här. Så vad jag ska göra nu är ju att hitta rätt dimension på hålen på bägge sidor. Detta är väl en, vad var det han sa? Det var al, tror det var. Och så göra det likadant på den här. Peter fick också fick möjlighet att kapa upp här så att jag slippte göra det. Så nu gör vi ett försök, borra lite grann och så sätter vi ihop det och håller tummarna att det fungerar. Riktigt. Nu ska vi bara klämma fast den här nere. Som ni ser här nu då så är det ju en kula här nere. Den. Och den kulan ska då gå i detta fästet. Så där. Och sen tillbaka med låset. Utan att göra silla. Så. Då är vi färdiga. Fästet sitter där. Nu är den på. Nu hoppas jag bara att detta fungerar. För den andra var ju sliten. Och som ni kan se här så gran är inte det bästa materialet att bygga när det ska sitta fast riktigt. Så, och vara stabilt och hårt. Det här var ett prov på nödlösning som gick i stöpet. Nu har vi ek. Så nu hoppas vi att den håller. Det finns, jag tror det var al, Svärfar pratade om att det var kraftigare. Eller densitet, det kan röra sig mer utan att det spricker. Så tror jag det var han sa. Det här är ju skräpmaterial när det gäller hållfasthet. Men vi smörjer upp det återigen
och så åker vi ut och så testar vi. Nu är vi färdiga. Jag kan ju säga att här nere var ju början. Här har jag inte fått ner riktigt till 100. Det är lite grann. Men jag är riktigt nöjd. Jag har till och med kört runt. Många frågar mig varför jag inte körde utekanten först. Och det är bara för att jag visste inte om det var grenar som stack upp och skulle förstöra själva klippbordet, och då tänkte jag att då är det bättre att köra utifrån in ett varv och sen börja där och sen ta yttervarvet det sista, för att det inte ska ske en olycka helt enkelt, utöver alla andra olyckor som har hänt givetvis. Som ni kan se så är ekregeln fortfarande, eller brädan fortfarande, kvar där. Jag vill bara tacka svärfar Peter, som nu är egentligen räddaren i nöden. Han är hjälten för att vi blev klara med åkern. Utan den ekregeln så hade jag nog inte blivit klar. Så det känns riktigt skönt. Så nu ska jag egentligen kolla på strängan och försöka använda den som vändare. För jag har ingen vändare. Så det är det jag kommer få använda mig av. Sen ska jag också slå hästarnas åker där uppe för att få ner det där som de aldrig äter. Men nu är det nog lite tid för att bara umgås med familjen lite stund. För nu har jag legat på i några timmar här och det har jag hållit på i 2,5 dag ungefär. Så nu kan vi lägga lite tid på familjen. Så nu rullar vi hemåt. Ska du bada, Bebbe? Är det? Ska vi kolla hur många grader det är? 39. Men det kan du hoppa i badet. Får se då. Fångar du? Jamen! Coolt! Jag kan! Det var väldigt bra kanske. I vinter så fick Bebbe en tunnel och två hus var det va? Men inte två hus. Ett hus. Bara andra då? Vad var det? Det var den här tunneln. Ja, men jag tror att det faktiskt är två. Amen. Så vi bygger ihop det här nu och så får vi... Ha lite roligt. Katrin, vad gör du?
Anna passar på att klippa här nu när vi kan ju ställa tältet här sen. Det kan vara lite kul. Vi saknade en sån här liten vit distansgrej. Så då gjorde jag en egen. Blir det bra? Ja, vi får prova detta nu då, Bebbe. Går det bra? Va? Ja. Men jag tänkte vi väntar lite grann och så ställer vi ner tälten och det här nere sen, Bebbe. Där hittar vi den, Bebbe. Ja. Den jag fick göra en ny till. Ja. Ja, då har vi en extra. Ja. Ja, får vi spara den? Ja. Lite hittar den. Anna gillar att klippa gräs. Det är bra. Det hade varit tråkigt om det bara en som tycker om att klippa gräs. Noah tycker det är okej. Kevin tycker det är roligt. Han når inte det riktigt, men han tycker det är kul. Melvin. Anna. Och jag tycker det är rätt så skönt att klippa. Köra igång en podcast och så klippa lite. Kommer det här bli bra? Ska du göra det i natt? Då ska jag sova här inne. Nej. Jo. Det kommer bli jättekallt där i natt. Men jag kommer klara mig. Alltså? För då kan vi ha en filter. Jag har en filter. Jaha. Anna! Har du hört att han ska sova i det tältet i natt? Jag tror de det då? Så där va? Jo. Så Bebbe. Vad tror du om det då? Jag kanske vill bjuda en liten kompis och leka nu. Ja. Det är väl lilla bra. Känns det bra? Vet du riktigt vad? Häftigt. Ska du gå in där då, Bebbe? Sen tyckte jag gå till dem som... Okej, okay. Jag ska bara flytta på chipsen så att de är... Ja, Bebbe. Liksom här. Kan du sitta där inne? Hör du mamma? Ja, det kan jag. Du är en riktig göttegris. Är du det? Ja. Ja. Jättegoda saker jag sa. Lägger mamma in en fin filt också? Ja, så jag kan sova där. Där? Ja, det där är mitt täcke så jag kan sova där inne. Hur ska du leva? Nämen. Fint att göra, älskling. Det byggde du bra, Bebbe. Mm. Du vågar aldrig hoppa i. Du vågar aldrig hoppa i. Okej. Nej, det vågar du inte. Nej, men. Du vågar aldrig att doppa dig. Du vågar aldrig att doppa dig. Jag kan bara gå på tår. Ah! Är det gott? Ja. Lite varmt kanske? Ja. Ja. Alltså jag dör! Du gör det, det är inte bra. Men du, gå nu inte i det här gruset då. Ska du leka i ditt tält? Ja. Men jag har ju filt och sånt. Ja. Sicken underbar dag idag, Bebbe. Ja. Helt fantastiskt. Och så har vi slått färdigt. Nu ska jag alldeles strax börja på och kolla på strängarna. Och jag vet att man inte ska vända hö med strängarna, men det är det jag har. Vi får testa detta.
Vi har fått i oss lite mat. Vi har flyttat över hästarna ifrån den stora hagen till gethagen. Så nu ska jag se om jag kan komma in till den lilla hagen som hästarna inte är i och slå av det. Hoppas att vi kommer in. Jag har fällt upp balken så att nu ska det bara vara att smyga in och klara av detta. Och hästarna. Det gick bra. Ska vi in i nästa hörn som är lite smalare tror jag. Det finns ju en del gräs som har växt upp, men de äter inte. Jag vet inte vad det är. Sen är det mycket sånt här smått som de också struntar i. Så kan vi klippa av alltihopa och så låta det komma igen. Så tror jag det blir bättre. Vi testar. Klart. Det är klart det fanns lite gräs där och lite gräs där nere, men det var obetydligt. Jag tror att klippa ner det här nu en gång rejält och låta det komma på nytt är 100 gånger bättre än att bara låta det tuffsa sig överallt. Och det är lite grann så det hästarna bajsar. Där vill ju de heller inte äta. Så det har varit många ställen som de inte har ätit på grund av där har de bajsat istället. Men nu har vi klippt ner andra delen. Hästarna är ju på andra sidan här nu. Tillfälligt är de i gethagen, men normalt sett så släpper vi dem här emellan. Och här är en jäkla massa gräs. Så här får de nu gå och äta. Och sen när vi släpper över dem här så får jag ju klippa ner andra delen. Och så får de gå på här. Jag tror ju inom kort att det är dags att även här egentligen... göra någonting, för jag menar det är en hel del ogräs som kommer som de inte äter. Men jag ska läsa på lite grann och se hur man ska gå tillväga, om man ska plöja upp och sätta hästgräs här eller om man ska betesputsa bara. Vi får se. Har ni några bra tips så kom gärna med dem. Förra videon gav över 54 eller 55 kommentarer om 80% kraftöverföringsaxelsskydd, men mycket tips att tänka på gällande slottekrossens eller slottebalken, så jag är jättenöjd. Men nu fälla ihop den, ta bort den och sätta dit strängan. För som jag har sagt 1000 gånger, jag har ingen vändare, så jag får ju använda strängan till att vända med, så den får ju bara slänga det åt sidan. Det går nog bra. Så, nu ska jag gå över strängan. Och jag har inte en jävla aning om den här kommer fungera eller inte. Men jag ska gå över däckarna och kolla om de klarar sig med luft. Få upp det här hjulet i luften. Få ut själva den räfsan som skiljer på att stränga eller inte. Och så få igång kraftöverföringen. Och så bara hoppas att... det här fungerar. Vi får göra ett försök. Ja, här är ju strängläggaren. Jag har fått lea upp de här hjulena. För de var helt fastrostade.
Jag har fått lea upp den här, för den var helt fastrostad. Och jag har också fått lea upp alltihopa här, för det var fastrostat. Grejer som har stått, du vet, i 15 år. Men nu fungerar det. Så nu har jag tagit den, själva den här repsan som ska göra strängen. Tagit bort den för att kunna bara vända det lite grann och få vända på allt gräs. Så att vi kan sen imorgon stränga upp det. Men titta ut här. Titta ut här. Det här är ju helt fantastiskt. Nu är det så att jag, som jag alltid säger, är en glad amatör. Men titta här. Den ytterkanten, den slog jag idag. Men detta som är här har jag slått i förrgår och igår. Och här uppe på är det givetvis torrt. Men vänder man på det så ser man att här är ju lite fuktigt under. Så tanken är ju att jag ska vända på detta. En gång nu. Och sen det som är i mitten här nere är ju slått idag. Så det är ju väldigt blött. Så det måste nog torka en dag till. Så jag tror att Filip kommer få behöva komma på tisdag, om inte jag har helt fel, och bala upp det. Att göra allting själv, men just i år så har jag inte möjlighet. Kör med gamla grejer. Och det hade varit helt fantastiskt att kunna köpa en riktig slötterbalk eller slötterkross eller vad det nu heter. En riktig strängläggare, en riktig vändare. Och kanske en egen balare eller en hårdpress. Men jag har ingen möjlighet till att göra det, utan det här är vad jag har. Och sen är det ju faktiskt så här att det är 2,5 hektar gräs. Det är ju liksom inte 10-20 hektar, 30 hektar, utan det här är ju litet, småskaligt. Och jag tycker att det är lite roligt att hålla på med gamla grejer. Kanske inte riktigt så gamla grejer som jag har, men 50, 60, 70, alltså där någonstans. Det är rätt kul alltså. Snart ligger det här i balar. Och då har vi gräs till hästarna hela vintern. Det är magiskt. Det är fantastiskt. Det här, jag älskar det här livet. Helt underbart. Helt underbart. Och att få kunna ha detta livet på småskaligt och kunna vara fattigbrukare. Bara producera till eget. Ja, det är unikt. Ja, nu Bebbe är jag i badet. Kevin är och spelar match. Så det är mycket som är på gång. Jag tänkte att så länge Anna är på fotbollsplanen så får jag kicka upp Bebby från poolen och så får han faktiskt följa med ut på traktorn och sitta i knät. Gjorde han nästan alltid förr. Satt i pappas knä på traktorn. Han är inte jätteförtjust i det nu för tiden, men förr var det alltid. Vi får se om han kan hänka på. Är det gött, Bebby? Gillar du att bada? Han har ändå varit med sina kusiner i ett par timmar och badat nere i Sävsjön. Vatten är verkligen hans grej. När han var runt 1-1,5 år så var jag alltid med honom på badhuset på helgerna när Anna jobbade helg och jag var själv med Bebbe, och vi alltid och bada. Ja, nästan en gång i veckan. För vatten är verkligen, det är någonting jag tycker är kul. Så Bebbe, är du redo? Tar vi på oss de här. Det här är viktigt. Känns det bra? Så du inte får ont i öronen. Nu har du jobbat byxorna, jobbat t-shirt och jobbat hörselkåpor.
Ska vi prova lite? Att jobba skor. Ja, kör vi. Som du har. Som jag har. Sänka ner strängläggaren lite. Om du tittar här så ligger gräset kvar. Vi behöver få ner den lite grann. Om du ställer dig där, Bebbe. Bebbe. Ställ dig där. Så ska jag bara hissa upp. Ja, vi ser om vi kan få ner den här lite. Eller upp, rättare sagt. Den var där. Om vi hissar han. Två upp. En upp. Där är två upp. Där. Kom. Så. Är du beredd nu då? Är du nöjd? Jag vill inte åka med. Nej, det behöver du inte. Jag är så glad att du var med och hjälpte till, Bebbe. Han sa det, jag ska ha arbetskläderna på mig men jag ska vara med i traktorn, sa han. En redig pojk. Ja, jag kommer bit idag. Nu är klockan strax efter 10 och det som är kvar är ju mittendelen som jag slog i morses. Så tittar vi häråt. Så har jag ju börjat med min strängläggare att vända det lite åt ena hållet.
Känner man nu så är det, börjar det bli lite fuktigt. Så då är det bättre att sluta nu. Och sen får jag fortsätta imorgon. Ja, det är nog, jo, det är ungefär här. Det är ungefär här som jag började att slå i morse. Så jag har gjort 1, 2, 3, 4 vändningar. Och så lika mycket där nere. Och så 3 där. Och så 3 där borta. Det känns bra. Imorgon är det jobb. Och ska försöka komma hem vid 12-tiden. Så att jag kan fortsätta. För då har daggen släppt på morgonen. Då kan jag fortsätta. Stränga upp ett. Och jag ska kolla. Vi får se lite grann om det räcker att stränga det. Så att jag kan få det balat tisdag kväll. Om jag har tur. Imorgon, det är för tidigt imorgon. Det är fortfarande blött i gräset. Så det får bli troligtvis tisdag. Alternativt onsdag. Men vi får se. Det är jäkla massa hö. Jag tycker det är så roligt. Det är så roligt. Strängläggaren är helt sjukt att han håller. Den har alltså stått, jag vet inte. Jag kan se om jag kan länka upp ovanför det här. När jag hämtade den. Hur det såg ut. Det här trät som satt i. Men ja. Det händer grejer hela tiden. Och jag ser överallt på Facebook och Instagram. Folk är ute och slår. Och strängar och balar. Och både stora, vita, fina rundbalar. Och pressbalar. Och, nej, det är fantastiskt. Och vilken kväll. Solen. Jag är på väg ner. Det är 22 grader varmt. 20-22 grader. Jag kan gå i t-shirt. Sicken söndagkväll. Ja. Imorgon får jag fortsätta. Och stränga när jag kommer hem. Och vända på alltihopa. Den höll. Det är rätt häftigt ändå. Genom här. Gick det ett stort trä som växte igenom så. Det var ungefär en 15 cm i diameter. Ja, det fungerar. Men tack för att ni har tittat allihopa. Gilla gärna, dela som jag brukar säga. Och är ni inte redan prenumeranter så blir det. Så syns vi i nästa vlogg. Ha det gott. Tja.